Glimtsport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. ICA Supermarket Spara Voxnäs, för oss är lagkänslan viktig. Byggakustik, undertaksentreprenören. Tingvalla Trafikskola, ingår i Sveriges Trafikskolors Riksförbund. Och OKQ8 Voxnäsmacken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs. Ja, då är vi tillbaka igen här i loungen på KMTI på Säterivägen Voxnäs, och vi har fått in en ny gäst här. Då ska vi prata innebandy. Alex Bugarski, välkommen. Tack så mycket. Jag kallar dig för innebandyexpert och har varit med sedan Hedenhös. Ja, jag har varit med ganska länge. Jag startade med innebandy 1979, så att jag har varit med från begynnelsen, kan man väl säga. Mm. Innebandyn är stort då. Vad säger du där om vi säger, är det fler som börjar spela innebandy? Tycker du innebandyn behåller sitt grepp som det har haft? Ja, jag tycker innebandy bara fortsätter och ökar. Det är en sport som är väldigt enkel att utöva. Inga större krav från första början. Sen, ju äldre du blir, desto mer krav ställs det. Men i början är det inte så mycket krav, utan alla kan vara med. Så att jag tycker att innebandy växer fortfarande, och det glädjer mig oerhört. Mm, klubbarna i Värmland här frodas. Det är ju lag här. Det är ju derbyn mellan Skogal, Hagfors, Arvika med GS 86, Forshaga. Och det är ju liksom underligan om vi säger, men den är ju också spännande då när lagen är härifrån med. Absolut, allting från division 1 och ner, och där har du massor med derbyn. Det är ju allsvenskan uppåt, det har vi ju bara Karlstad på herrsidan. Men neråt, det är från division 1 och neråt, det är ju suveränt roligt, för det är ju ett derby i varenda omgång i princip. Mm. Så det tycker jag. Om vi går in på året här då, för det 2016 vi ska prata om, vi börjar med herrlaget här då, och var med i kampen om en slutspelsplats relativt länge här då under våren, sitt första år tillbaka i SSL. Vad har du att säga där? Nej, de spelade utan press första säsongen när de kom tillbaka, och de visste vad som krävdes efter de var uppe för något år sedan här och fick känna på det, och det är i princip samma lag som kom upp nu igen. Så att de visste vad som krävdes, och de gjorde det enkelt för sig själva. De satte ingen press på sig själva, utan de spelade ut bara och körde. Ingen trodde på dem, och de överraskade tycker jag faktiskt, och det var roligt. Mm. Och sen var det en etableringsfas, man är fortfarande och fyllde på med en del spelare under sommaren här. Hur ser du på det? Nej, men år två vet ju alla att det är alltid lite tuffare. Plus att de själva gick ut lite tuffare och de pratade slutspel direkt. Istället för att prata att de ska etablera sig, får man då lite felaktig start. Man värvar bra spelare som inte producerar. Det blir lite oroligt i truppen givetvis, men jag tycker de har börjat på rätta till. De har spelat ganska bra, haft lite otur, men jag tror fortfarande att det här att de kan etablera sig, och det tror de ska släppa slutspelsplanerna, utan bara etablera sig. Jag hade som du säger lite felaktiga ingångsvärden där, och har ju en 6-1 ledning här som man förlorar eller tappar till 7-6 mot en av nykomlingarna, och förlorar mot en annan nykomling, och helt plötsligt så måste man slå topplag då för att inte halka efter, och det var redan där det blir lite jobbigt då. Ja, nu tappade de inte till 7-6, de vann med 7-6 i sadden, ja. Gjorde de, men redan där så såg de det som en förlust. Jag menar, det var ju trots allt 2 poäng istället för 3. Men redan där börjar folk att prata, åh, nu, vilken kris det är, nu blir det inte så bra som vi tror att vi är, och de fick väl fel start, och det där satsade lite i skallarna, och det har tagit en stund innan de har kommit över det, men nu tycker jag har ju sett nästan varenda match, och de senaste tycker jag att de har kommit tillbaka till det grundspelet som Karlstad har. Mm. Tog bort en assisterande tränare och tog in gamla Thomas Kolling som varit med länge för att försöka hitta lite mer energi i det här då, och trots allt, det ser lite bättre ut. Absolut, Colling har gjort det som egentligen är Collings grej också. Han har fört in energin, han har fört in lite väsen i båset. Han har börjat ställa lite krav. Jag tycker det har varit lite bekvämt, det har varit lite för tyst. Det har inte hänt någonting i båset. Det är ju spelare som har pratat mer istället för ledare. Nu när Colling kommer så har ju faktiskt spelarna anpassat sig, så att det är han med och styr lite grann. Och så framförallt har det blivit mycket, mycket bättre fart på träningar. Det är mer jävlar anamma om man nu får svära i tvn här, så att jag tycker att det har svängt åt rätt håll, så som det ska vara på den nivån som de är. Mm. Ska vi prata damer också, och de har ju gått mot en ny vår här, och laget är ju bättre än varit på flera år här nu, och man har fått in rätt nyförvärv där då. Ja, damerna har ju överraskat jätte. De är ju precis tvärtom. De slår ju topplagen och förlorar mot lag som de kanske ska slå. Men
de har ju visat att de kan hävda sig. Jag menar, Rönnby hemma vinner de mot. Visst, de åker på en jättepump borta mot Iksu, men det är ju inte så mycket att säga om. Men de slår Mora hemma. Ja. De har ju visat att de är etablerade. De kan prata slutspel då. Om vi tittar här då mot 17 här då, och det som är kvar utav både herr och dam, om vi börjar med herr här då, och det är ju en tuff resa här nu, och man kan ju, ja, man är ju fortfarande med i absoluta bottenstriden då, men sen är det ju en bit upp till slutspel också. Ja, samtidigt som vinner man tre raka och fler lag förlorar, så är man på slutspelsplats. Men återigen, som jag sa förut, de grabbarna helt enkelt bara börjar rikta in sig på att hänga kvar och slå rätt lag. För de har de närmaste tre matcherna möter de ju Torén-gruppen, de möter Sirius och de möter Linköping och Växjö. Så att det, på de fyra matcherna kan de fyra plocka... Fyra möjliga tycker jag definitivt. Och kan de plocka 9 poäng där, så kan det vara så att de är 2 poäng från slutspel. Men återigen, släpp slutspelstankarna, se till att etablera sig istället. Ta match för match, inte se för långt framåt, utan se en match i taget. Och det tror jag att Kolding framförallt har pratat in i gruppen. Att de ser en match i taget och ser möjligheter på varje match de kan vinna. Istället för att se att de ska prata slutspel. Och tittar man i tabellen och så ser man 12 poäng upp till slutspel, det är omöjligt. Men ingenting är omöjligt i innebandy, det vet vi. Det där var ju Kevin Björkström där då, som skulle vara en bit över poäng i snitt per match tidigare. Och har väl några poäng då, hamna på baksidan. Det är väl lite grann symptomatiskt för den här hösten som har varit då, som man har fått tagit omtag här nu då. Ja, det tycker jag är en ganska konstig grej att sätta ner Björkström på backen när man har värvat honom som målskytt och poänggörare. Jämför med en annan sport, om man värvar Håkan Lob och låter honom spela back som ett exempel, ett hårdraget, men ändå. Faktiskt, och det är inte så hårdrag för det, i den stilen det egentligen är, men nu fick ju Kevin en tung start här. Man trodde ju att det skulle lossna direkt, men det är en ny miljö. Det är samma sak. Den kanske behöver ett år. Nästa år kanske han gör 50 poäng, 60 poäng. Det vet ni inte. Sen vill jag ju fylla på det med målvakten också då, som hade en kanonsäsong förra året. Då kanske ingen väntade sig att han skulle spela så bra som han gjorde, men nu förväntar man sig, och då kanske det är ett annat tryck, och det tar ett tag innan man växer in i kostymen. Niklas Nilsson. Och var matchvinnare. Ja, Niklas Nilsson som kom från Skogal, han hade ju absolut ingen press. Han kom ju in som nobody egentligen. Ingen visste vem han var. Gjorde en kanonsäsong. Precis som du säger här nu, nästa säsong. Nu ställer man de kraven att han ska vara lika bra. Och han har väl inte riktigt hittat den nivån som han hade. Men jag tycker nog att han har varit lite på gång nu på slutet. Lite mer gamla Niklas som han var förra året. Jag har ju själv tränat Niklas Nilsson i många år i Skogal. Och jag vet vad han kan i sina bästa dagar. Känner du att det kan, även om det ser ut som det gör idag, att det kan bära till slutspel ändå? Det kan det definitivt göra, men jag vill alltså inte prata slutspel, för jag som är innebandynörd ser börja gärna vinna matcher. Börja vinna matcher och se till att man hänger kvar, för jag vill inget annat än att se SSL-innebandy i Karlstad på herrsidan också, inte bara damsidan. Och tar man match för match och ser att man ska klara sig kvar istället för att prata slutspel, då kan det mycket väl bli slutspel. Jag säger inte att det inte kommer att bli, men jag tror inte man ska sätta den pressen på sig själva att man pratar slutspel, utan naturligtvis oerhört viktigt att man går bra här under våren, och med tanke på att det är många yngre som har spelare att se upp till som spelar i SSL. Det är ju ändå loket för hela innebandyn i Värmland, ska vara i alla fall. Så är det absolut, och man har ju börjat få igång samarbete överallt. Du ser på damsidan, Hagfors, Karlstad går igång på er, och även på herrsidan hoppas vi på lite mer samarbete. Men framförallt så har ju Karlstad börjat bygga en organisation som börjar räcka för SSL. De är inte riktigt där än. Men man får ta steg för steg hela tiden. Man kan inte göra det på 1 eller 2 år. Man får bygga det på sikt, och då är det väldigt viktigt att man hänger kvar. För åker man ur, då är det många som tröttnar, och sen ska man starta om igen, och du vet själv hur det är. Det går inte att starta om hela tiden, utan man måste hela tiden få bygga sten för sten för att nå ända upp till toppen. Damsidan här då under 2017, de ligger någonstans där och fiskar. De är där nu i närheten av en slutspelsplats. Vad tänker du där? Ja, det är jag ganska övertygad att de kommer komma till slutspel. Vi ska veta att de har tappat 6 poäng mot 2 bottenlag. Med de 6 poängen så ligger de 4 eller 5 i tabellen. Så att jag har svårt att se att Karlstad damer inte tar sig till slutspel. Men sen är det ju nytt, och då är det lite orutinerat folk, unga tjejer. Hur kommer de ta den här för det här första året? Men de gör helt rätt. De bygger, de pratar inte så mycket, utan de spelar match för match. Och gör det bara bra hela tiden, och jag tror att det kommer att bli jättebra framöver. För det är väldigt, jag tror nog att det är SSLs yngsta damlag. Något som är viktigt också då, kanske för 17, om bägge lagarna etablerar sig här, så det finns ju värmlänningar i försingringen som har stora roller
sina klubbar på andra håll. Det kanske kan vara intressant att komma hem då. Ja, definitivt på damsidan där vi har Adina och Linnea i Rumby. Vi har Johanna Hultgren uppe i Iksu. Vi har Elin Reinestrand i Mora. Så att, det är en femma där i princip. Det är en hel femma och det är ingen dålig femma. Och jag ska säga, skulle den femman komma till Karlstad, då behöver inte Karlstad börja prata slutspel. Då kan de faktiskt prata SM-guld. Mm. Innebandyn har ju blivit stor nu faktiskt. Som jämför med när jag spelade på Marbergsskogen. Det var en kartong med sex röda och sex gula och två rätta. Det var väl likadant för dig uppe på Ryd. Det är stort nu. Ja, det är oerhört stort. Jag tycker, tittar man ner ut licensierade spelare, så är det ju näst största sporten i Sverige. Jag menar, det är bara fotbollen som är större. Mm. Sen är det ju skillnaden då på att hockeyn och de här fortfarande lever så. Det är ju att det är mycket mer pengar i innebandy. Det har ju inte pengar den dagen. Det blir pengar i innebandy så kommer det bli ännu mer status i det. Men så här långt så tycker jag innebandyn är suverän. De växer sakta men säkert och blir mer och mer seriösa. Vi är med i tidningar, vi är med i tvn. De visar VM på tvn. Så att jag tycker sporten kommer sakta men säkert. Vi är där hockeyn var på 70-talet. Mm. Alex Bogalski, stort tack för att du tog dig tid här och lycka till där nu framöver. Du kommer ju följa detta minutiöst framöver. Det kommer jag absolut att göra. Tack för att jag fick komma hit. Mm. Och till er andra här, ni fortsätter väl att se på Glimt TV och Glimt Sport och följ oss gärna på sociala medier. Då pratar vi om Instagram och Facebook. Sitt kvar. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. ICA Supermarket Spara Voxnäs, för oss är lagkänslan viktig. Byggakustik, undertaksentreprenören. Tingvalla Trafikskola, ingår i Sveriges Trafikskolors Riksförbund. Och OKQ8 Voxnäsmacken i samarbete med Rabattchecken Voxnäs.